Som att kyssa tunnelbanetåg rakt på nosen, mitt i farten. Det här är dödslängden. Det sträcker sig till att jag vid nästa mens vill gå in i duschen, sätta i proppen, dra ur koppen, bara för att få känna känslan av att bada i mitt eget blod. Måla mina handleder i två horisontala streck som påförs av tre vertikala x som binds ihop av streck i mitten. Med spikpenna. Den sorten mamma alltid varnade mig för. Sluta måla huden gul, grön, svart och blå. Du blir förgiftad. Ja men sluta då. Benen drar mig förbi Rådmansgatans avfallsinklädda betongbassäng. När lurarna skjuter ut en bättre värld. Fötter med kyla i bröstet svänger tvärt över rödgubbespänningen. I att se dem som stannar. Krokor får fart men jag får bromsar. Hastigheten i hjärtat snurrar upp ett adrenalinpåslag när ett dödsskratt fyller min strupe. Ekar i ett tomt bröst och skänker välbehag till arroganta ögon mot en farlig asfaltsdjungel. Ta den mörka gränden i sökande efter högspänning utan skyddsanordning. Mina vida ögon söker kontakt med de farliga fasadernas otäcka besökare. De som du alltid varnade mig för. Se upp för fula gubbar, svarta våldtäktsgångar och ensamma stunder i skymningsljus. Jag söker en jägare att jaga. Det här bitet knyter knogar i stora jackfickor med metala knogar. Anfall mig, kom an vandaler, och mina tänder kan agera nackskott. Med grandens slutstad parken, med namn jag sedan länge glömt. Eken, mitt tala, skriker ut allt som jag förr förträngt och påpekar det mod som en gång skänkt en skammens boning sur som husvagn genom kroppens alla vener. Nu frånar staden med klockton, vanmakt och sirener. Kungsbrons räcker blir min stig och armarna fälls ut i våg i rättvis skildring. Två sidor på var håll och mittlinjen där förlorat förstånd sedan länge balanserats mellan inre stormar. Blixten slog ner, jag föll över min led och jag lämnar er här med att själva bestämma om rätt sida vann i kriget.